Idag befinner vi oss i Mysigallos Altos och vi ska gå in och kika på det här renoverade radhuset. Till att börja med så har vi tomt som går runt huset. Och härifrån så tar vi oss upp på den upphöjda verandan. Vi kommer först in i vardagsrummet och matplatsen som ligger i öppen anslutning till det fina köket. Och här så har vi två stycken sovrum och vi har ett badrum. Upp så har vi ytterligare ett rum med utgång till två stycken fina terrasser och därifrån så har vi härlig utsikt över Medelhavet. I området finns tillgång till en gemensam pool. Och härifrån bostaden så är det inte långt att promenera till restauranger, butiker eller annan typ av service. Så vill du veta mer eller boka en tid för visning så kan du höra av dig till mig hos Skandiamäklarna. Välkommen hem!